Hallå där allesammans, Swedish House FIFA här och välkomna till ett nytt karriärläge-episod. Och i det här episodet kommer vi möta tre riktigt svåra lag. Vi kommer möta IFK, Elfsborg och Mjällby. Alla de här lagen ligger i toppen av tabellen. Men först ser vi transfer deadline day. Inte så mycket hände här i Sverige som sagt, utan... ja, det hände inte så mycket. Jag sålde Frölund till slut till Åtvidaberg för 45 000 euro. Här får vi ett offer. Och jag tar ett counter med väldigt, väldigt högt. Jag tar 250 000 för jag tycker Elby är en riktigt bra spelare. Ja, alltså det såg ju att Elfsborg hade, eller inte Elfsborg utan Helsingborg hade köpt Diam för 250 000 euro då. Men ja, som ni ser spenderas det mycket pengar på denna dagen. Gustafsson från Gais gick till Örebro. Men till slut så gick 93 miljoner euro på en dag. Och här ser vi att Arkivo kan komma tillbaka i truppen. Vilket är bra. Och här kommer det nästa match. BK Häcken Elfsborg. Elfsborg som ligger i toppen. Inte i toppen av, jo, de ligger i toppen av tabellen, förlåt mig. De ligger etta. Båda, vi har tre vinster och tre förluster. Men det börjar inte så bra. David Elm med ett fin löpning rakt till Oskar Hiljemark i fjärde minuten, så gör 1-0 till Elfsborg. Och om ni inte visste det så är Oskar Hiljemark, han var in form på Ultimate Team för förra veckan, vilket är rätt så coolt. Och här, 9 minuter in. Snyggt avslut av Linus Nilsson, tror jag han heter. Jag har faktiskt honom i mitt Ultimate Team, vilket är så nice. Ja, han gör mål i 10 minuten, så ingen bra start här. Ja, detta episode kommer nog vara lite så, för när jag spelade detta så kändes det väldigt trögt. Jag vet inte, alla har sådana dagar i FIFA där det verkligen inte funkar, där man liksom inte tänker. Men vi ligger 2-0 under här i första halvlek. Och här ser vi Tim Payne använder sin snabbhet, går förbi, snyggt inlägg till Vares Majed som gör 1-2. Detta är ju på Rambergsvallen. Och Abdul Majed Vares gör ett snyggt mål där. Han är bra här. Och här tar jag ett byte. Jag brukar ta ut Dee Williams och sätta in Joel Johansson. Det brukar funka. Dee Williams blir trött väldigt snabbt, vilket är rätt så dåligt, men jag vet inte. Men vi tog ut dem. Och sen här, 75 minuter in. En bra boll till Tim Payne. Tim Payne som använder sin snabbhet igen. Skjuter. Och det är hans andra mål i för klubben. Han har gjort två mål. Och gjorde en assist nu, vilket är väldigt snyggt. Han har visat sig vara en väldigt bra spelare. Det här är 84. Väldigt nära. För Linus Nilsson. Och sen Nasir Mohamed passar Eriksson. Det är så nära där. Men det här toppmötet kommer sluta oavgjort. Och det var ganska värd. Jag hade väldigt, väldigt många chanser. Och jag tycker faktiskt 2-2 var ett bra resultat. Jag gillar inte att spela i regnet. Jag tycker bollen studsar alldeles för mycket. Jag gillar inte det, men ja. Så 2-2. Och här ser vi tabellen. Mjällby har vunnit alla sina matcher än så länge. Så de är 2 poäng före. Och här ser vi efter 5 omgångar så hade ju Elfsborg 13 poäng och jag bara 10. Men jag har ju en match mindre spelad. Så den här matchen kommer vara en riktigt tuff match. Detta är på Gamla Ullevi mot IFK Göteborg. Detta kommer bli helt klart en riktigt tuff match. Och det hände inte så mycket den här matchen. 45 minuter in. Tim Payne använder sin snabbhet. Passar med Edvaris. Och hur får han inte den i mål? Det är bara att fråga. Förlåt mig. Och det var halvleken. Det hände inte så mycket den första halvleken. Det var mer spel på mitten. Vilket inte är så kul att se på. Här ser vi Martin Eriksson förresten. Men ja, här ser vi Dee Williams. Gör det han är bäst på. Springa och hålla ifrån sig mot sådana här passar. Majed Vares. Och Majed Vares passar in till Williams. Och här trodde jag faktiskt att jag skulle 1-0. Men vilken räddning av Allbåge. Som faktiskt kommer från Torslanda där jag bor. Den där passningen vill jag bara visa, för det såg väldigt coolt ut. Jag tryckte RB
och pass, så gjorde han en sån Martin Eriksson. Men ja, det var allt. Det var inget mer. Och jag såg det att Williams och Majedvaris och Källqvist spelar väldigt bra fotboll. Och sista match för episodet är mot Mjällby. Mjällby som ligger, kommer inte riktigt ihåg var de låg, men 2-3 tror jag. Och en spelare man måste akta sig för är ju El Kabir. Han är så farlig spelare, men det börjar bra. Tim Payne rakt över efter 5 minuter spelare. Men El Kabir är en riktigt bra spelare. Jag rekommenderar honom. Han har 4 star skill moves. Och han har 70 overall, så han är riktigt bra. Men som du såg där, Majedvaris missar ju ett öppet läge. Här ser vi Majedvaris av sin snabbhet, och Makondele missar ju precis. Och det var halvleken. Som ni ser, jag har sagt detta, den här matchen, eller när jag spelade de här matcherna, det kändes konstigt liksom. Jag hade väldigt svårt att göra mål. Så ni ser här att jag byter formation. Jag ska alltid säga det. Känns det så här, nej, det här verkar inte funka idag. Byt formation. Jag byter till en 3-5-2. Jag har fått många rekommendationer på YouTube att det är en väldigt stark formation. Och jag tror dem. Det är en bra formation. Jag vet det. På Ultimate Team säger många att det är liksom formationen de rekommenderar. Så jag ser här, jag fixar bara mitt lag lite. Och som ni ser har Majedvaris 73. Han börjar ju med 70. Men här ser vi Arkivo, och om Majedvaris hade varit kanske 10 cm längre hade han fått den i mål, men det gick inte. Men kolla vilket avslut! Och jag har sagt Majedvaris många gånger i detta episode, men han är en sån klassisk spelare. Och då gör man en Balotelli-målgest, för det är ju nice. Men det var ett väldigt snyggt mål. Han gjorde ett ryck och han gjorde sitt 3:e, 4:e mål för säsongen. Här ser vi Tim Payne, Majedvaris till Makondele, och vilket avslut! 2-0 i 80:e minuten. Det var ett riktigt fint avslut av René Makondele faktiskt. Men passningsspelet var egentligen det snyggaste. Majedvaris med assist. Och här ser vi, jag gör ett byte. Jag tar ut i Williams, för han blir alltid trött som sagt. Tar in Joel Johansson. Och så tar jag in den unge Nasir Mohammed som är 18 år. Och det är nice. Men vi kommer till slutet av detta episodet. Det är bara några sekunder kvar här. Men ser vi ett byte. Nummer 9, det är Williams och Joel Johansson, Nasir Mohammed och Björn Anklev in. Men det blir inte så bra, om man säger så. Väldigt turligt mål i 85:e minuten. El Kabir. Och det var matchen. Men jag hoppas att ni tyckte om detta episodet. Detta var episode 4. Episode 5 kommer nog imorgon. Eller övermorgon, vi får se. Men jag hoppas ni tyckte om det, och lämna gärna en like om ni gillar det. Men vi ses på nästa episode. Hej då.